Välkomna hörni. Vi ska flyga Operation Scimitar. Det är en fortsättning på det vi flög för en 4 veckor sedan ungefär. Operation Praying Mantis. Vi kör igång. Meningen med den här genomgången jag kör nu är att jag kommer köra lite hastighet på den. För att jag vill att vi ska flyga mer. Och sen så efteråt så samlar vi flight dit och tar frågor. Situationen är som följande. Den 18 april anföll koalitionen och operationsgruppen OSIG öar i Persiska viken. Målet var att sluta iranska militära installationer och grupperingar av enheter. Uppdraget utfördes med framgång med få egna förluster. Efter anfallet lugnade läget ner sig. De överlevande iranska Boghammers drogs tillbaka och sjöfarten genom sundet har fungerat väl under övervakning av amerikanska flottan. Den 1 maj torpederades det amerikanska amfibiefartyget USS Tarawa söder om Keshem Island. Fartyget skadades och har sökt tillflykt i Kassab i Oman. Amerikanska flygvapnet har flygit in trupper och materiell till flygplatsen i Kassab då det i Kassab-provinsen opererar flera shia-miliser som aktivt kämpar för att provinsen ska vara en del av Iran. Attackhelikopter har grupperats på basen för att patrullera närområdet. USS Tarawas eskort av jagare sänkte en ubåt som anföll fartyget och två överlevande räddades ut havet. Ubåten har identifierats som en iransk ubåt av Kilo-klass efter förhör av de överlevande och analys av propellerljud. Battlegroup Foxtrot med USS Enterprise är grupperad i området och kommer leda ett anfall mot iranska hamnfaciliteter och kraftinstallationer. Data. Alla har sina nödvändiga radiokanaler för att lägga med det. De viktiga gemensamt, 2 för 1. Där kommer även AWACS sitta på. Flygplatsen Ras Al-Khamat har 261 och Kassab har 262. Enterprise har 265. Det kommer finnas en tanker som kommer operera på 2X och den basket, den här liten från Carrier. Aktiv bana på Ras Al-Khamat är 34. Och Rules of Engagement är Weapons Free efter när identifierat planen. Generella startplatser. Vi har en Carry Group här i söder på väg norrut. Nordost i 22 knop. Där startar Hawk och Eagle. Jag tror inte vi har någon Eagle Flight. Däremot har vi en helt gäng med Hawks som är kul. 8 stycken är fartna idag. De övriga som flyger plan startar på här Ras Al-Khamat och helikopterna startar här uppe på Kassab. Där startar WASP inuti en fotbollsstadion och Spider startar på banan. Primära målet är att slå mot den iranska flottan och dess installationer kring Bandar Abbas och att skydda USS Tarawa. USS Tarawa ligger här i hamn. Sekundärt mål är att slå mot knutpunkter i det iranska kraftnätet runt om Bandar Abbas. Hawk 1 leder kvällens flight, leder samtliga flighter och har en övergripande uppgift. Hawk, ni ska först slås mot kända samsystem på Keshem Island och runt Bandar Abbas och efter det upprätta strike kapzon som skydd för strike flighter. Eagle har ingen. Wasp och Spider, ni ska patrullera närområdet kring Kassab Airbase. Badger, ni ska slå mot Keshem Airbase, plattor och landningsbana, eventuellt SA6-gruppering som kan finnas kvar. Och sen ska vi slå mot Bandar Abbas International, plattor och landningsbana och eventuellt SA2-gruppering som finns kvar efter att Hawk har slagit. Bor, ni ska slå mot oljelager vid Hayadara flottbas här. Och sen efteråt slå mot Bandar Abbas International. Sparrow, idag har vi fått med oss det franska flygvapnet. Ni ska slå mot knutpunkter i iranska kraftnätet. Och Vulture, ni ska slå mot iranska flottenheter på basen vid Haidara. Nu kommer jag gå igenom separat flight. Hawk, ni startar lite mer söderut, flyger till hållpunkt 1. När Hawk 1 finner det lämpligt, då begär han att all de som startar på Ras Al-Khamat ska starta. Så att när Hawket säger att det är okej att starta, då startar det övriga flighter. Det vill säga Boar, Badger, Vulture och Sparrow. Inte förrän Hawk säger okej. Hawket flyger till Waypoint 1. Inleder sedan anfall mot
Waypoint 2 med SID. Där vet vi att det finns ett SA6-system. Vid Waypoint 4 finns ett SA2 och Waypoint 5 finns ett SA2. När Hawk har bekämpat dessa upprättar Hawk en kapszon mellan Waypoint 2 och 3 som skydd för striken heter. Igelhadvingen. Förlåt, Hawk. I och med att det var fler Hawk. Hawk kommer få dela upp sin flight, så ena delen kommer få köra kapp i det här området. Men det kommer Hawk att bestämma. Och andra delen här, så att vi får som ett litet paraply här. De får ta över Igels roller i denna zon som kapsen. Badger, ni startar från Ras Al Khaimah när Hawk beordrar start. Ni rapporterar när nått Waypoint 1. När Hawk rapporterar att de har bekämpat samsystem, då lämnar ni Waypoint 1 och flyger Waypoint 2. Här har ni en navigationspunkt och från den till mål har ni 15 km. Och ert mål, första mål är Keshem Island. Efter, när ni har slagit mot den, då fortsätter ni mot Bandar Abbas och står mot den och sen tillbaka och landar på Kassab. Så här ser ett mål ut på Keshem Island. Anfallsriktningen kommer komma här, Waypoint 2 mot 3. Det finns en platta med plan. Det finns en landningsbana vi behöver slå mot och det finns ett SA6-system här som förhoppningsvis är bekämpat. Och annars har ni tillräckligt många så kan ni lägga några anfall här också. Ert andra mål vid Waypoint 4 kommer ni in i anfallsriktningshus här. Finns det två större plattor. En platta i söder och en i norr. Landningsbanan. Finns ett SA2-system här. Också mål. Sen tillbaka till Kassab. Här. Vår. Samma sak som er. Ni startar när Hawk säger att ni får starta. Ni flyger till Waypoint 1, håller. När Hawk rapporterar att de har slagit, då flyger ni mot Waypoint 2. Där har ni en navigationspunkt. Från den är 26,5 km till Waypoint 3. Som är en bränsledepå vid flottbas Havadaria. Slå mot den. Efter det, slå mot Waypoint 4. Bandar Abbas International. Så här kommer anfallsriktning mot ert Waypoint 3. Första målet. Det vi vet att det finns någon AAA ute på de här pirarna. Men det är de här oljedepåerna vi slår mot. Efter det så blir det en högersväng mot Bandar Abbas International. Och då kommer ni komma in mer snett än vad Badger gjorde. Så här får ni och Badger bestämma vilka mål ni ska slå på så ni inte slår mot samma. Sen tillbaka till Kassab. Vulture. Likadant för er. Ni startar en Hawk. Beordra start. Ni flyger till hållpunkt 1. När Hawk rapporterar att ni kan flyga, då flyger ni till Havadara flottbas där ert mål är ytfartyg och ubåtar. Det här är en satellitbild som är ungefär 7 timmar gammal. Det vi ser då att det ligger två ankrade ytstridsfartyg i hamnen. Det ligger några kiloklassubåtar och några andra ytstridsfartyg. Här ska ni slå mot dessa fartyg. Och ubåtar. Ni kan flyga tillbaka till Kassab och ladda om. Vid behov. Så vi grupperar om till den samtliga. Sparrow, våra mirager. Samma sak. Ni väntar på order för att starta. När ni startar så flyger ni till hållpunkt 1 och håller. Sen flyger ni mot Waypoint 2. Vid Waypoint 2 är en ingresspunkt. Där går vi lågt, 500 fot ungefär. Första målet är en generator och driftbyggnad med en stor damm. Vi ska inte slå sönder dammen. Vi ska bara slå på sidan av dammen. Jag visar bild sedan. Efter den har du ett mål vid Waypoint 4 som ett ställverk. Och mål 5 en kraftstation. Efter kraftstationen så har ni en Waypoint 6 som är bara navigeringspunkt innan ni åker tillbaka till Waypoint 7. Den finns för att svänga ut här och kommer flyga rakt igenom de andra flighternas mål, så vi flyger förbi dem och sen söderut mot Kassab. Första målet, dammen, dessa byggnader och generatorbyggnader, målet, inte dammen. Mål nummer 2, stationen samt ställverket bredvid. Waypoint 4, dessa två kraftstationer. Wasp och Spider, ni opererar ut från Kassab.
KFMT start har en fart inuti en gammal fotbollsstadion och våra hinder stoppar på Kassab. Det finns en marinkårspluton med LAV 25 som skyddar runt om basen. Men ert mål är att patrullera dessa waypoints runt och att kolla. Och säkra så att det inte blir något anfall om basen. Taravan ligger här och Taravan ligger och brinner faktiskt. Frågor. Gick det snabbt? Jag vet. Ja. Inga frågor. Bra. Förväntat. Jo. Okej. Men, när Hawk rapporterar start, ska alla starta då? Ja. Ja, alltså det är inte varje flight utan det är alla. Nej, det är då starta alla. Sen får de som står där bestämma startordning. Alla står färdiga pekandes mot basen på taxibanor. Mm. Andra frågor? Hur är väder? Det är ganska bra väder. 25-20 grader, lite moln. Tryck. Det är 5:30 på morgonen. Eller 5:30, så det är lite mörkt men solen är på väg upp. Andra frågor? En fråga här. SRS-frekvensen, vilken är det? För jag har inte varit med på det här förut. 2-5-1. Ja, precis. Vi kör NOSIGS. 8950, 221, 170. De är galavaliga. Mm. Ja. Vi hjälper dig att sätta igång den i flighten. Och är det någon som inte har SRS i flighten så får den flighten hålla sig till Discord också. Och ropa och styra den personen. Jag vet att vissa kan ha problem med SRS ibland. Andra frågor. Förväntat motstånd är SA2, SA3, SA6 och SU-23. Havet, Boghammers, Kiloklassubåtar och Alvand-fregatter. I luften vet vi att Iran har MI-8, F-4, F-5 och F-14A. Detta är 1908 så att inga Fox 3, inga AIM-120 gäller utan det är AIM-9 och AIM-7, dock inte AIM-9X. Vi har ingen F-14 tyvärr. Inga GPS-styra bomber, däremot laserstyra bomber. Och nu ber, här har jag gjort två exempel på hur vi ska benämna oss i multiplay-menyn för att underlätta för våra mänskliga AWACS idag. Vi skriver först inom våra klammers vilken nummer vi har i flighten och sen namnet. Ytterligare frågor? Något som är oklart? Bra, då gör vi att vi går ner i vars de flighter vi har tilldelats och om 2 minuter skickar vi upp flight leads hit igen och så gör vi en avstämning igen. Hade vi imorgon fördelat budget? Ja, just det. Vad känner du för? Ni får guida mig lite på mig. Men då kan ju du ta landningsbanan för den är ju längst svårast att missa så att säga. Vi kör på det. Och då kan du ställa bombintervall på 40-50 meter, kanske 60 till och med. Vi går igenom det på vägen där. Ja, vi har inte fått klart starta än så det är lika bra att ställa in det på en gång. Det har ju det bakre vredet på höger sida bakom vapenväljaren. Har du 30 meter? Ja, du kan nog ta 50. Det blir ju ungefär 500 meter då totalt. Eller 700 kanske till och med. Japp, och den andra vapen väljer jag att ta på sjöplan där den förmodligen står redan från början. Sjöplan. De två twitcharna bakom aftonhjulet behöver inte röra för planbombefällning. Fotboll, du har alltid inställt. Och QFE 112. 1012,6.
att ta plats. Luftlägets bild, ett fientligt företag, Rote, bra, 040, 146. Vad svårt att höra när Magic pratar, vad sa du, vilken platta? Ska jag ta lilla plattan då? Med Hawk 1, 146 miles, hot, uppfattat. Då har vi Q4112. Ja. Copy, klart. Ja, repetera Berger 2. Ska jag ta lila plattan och sen om jag lägger mig till vänster? Samtliga Magic, vad gäller fiendens luftvärn så ser du fiendens aktiva radarstationer på Keshem och Hamadaria samt någon form av okänd radar norr om Bandar Läng. I övrigt är det inget som snabbt av mig. Verkar som vi förändrar landningsbasen då, eller? Ja, 10 ska det vara. Magic från Hawk 1. Hawkflight 6 flygplan anmäler sig som genomgångna. Vi är 18 miles från Waypoint 1. 16 000 fot, planar ut 20 000. Uppfattat. Tidigare nämnda grupp 043 115 miles, 10 000 fot. För info QFE här på startbasen och på landningsbasen är samma. Ja, perfekt. 1010 någonting, va? Ja, så det skiljer inte mycket från målet heller. Gruppen har klättrat till 25 respektive 16 000 fot, fortfarande hot. 044 92 miles, lägre gruppen 18 000, högre gruppen 28 000 fot, hot. 92 miles, uppfattat, Håkan.
startverksamhet 130 miles västerut. Enskild grupp, ingen faktor. Hawk Magic 043 68 miles 35 000. Vad händer Gallo? I den här farten är det kanske inte säkert vi hinner hem och ladda om och upp igen. Ja. Så. Bara en dum fråga här med FRF. Hör ni er själva när ni pratar? Nej. Du kan ha... Vi ska se vad det heter. Hänga. Jag ändrade till att det var no, vet du, no mic eller den högra halten där i förrätt. Ja, precis. No mic output pass through ska det vara. Jag fixade precis. Det var lite... Det blev sammanfattat. Det blev långsamt när man hör sig själv. Det blir ju det. Hawk Magic 057 24 miles 36 000 fot hot. Ni kommer behöva kommitta nu annars så får de första skottet. Hawk 1 engaging.
Känns lite skumt att vi ska vara på backen så här länge. Motståndaren är i flank vänster, bredd 2 miles. Håk, ni är ganska utspridda från södra biten av informering 045, 23 miles, norra änden ner 090 för 25 miles. Medelvärdet är 061, 20 miles, 36 000 fothåll. Det var väl dessutom Håk som skulle göra starttillstånd då? Ja, visst var det så. Eller skulle vi bara sticka och sen vänta vid waypoint 1? Ja, jag har fått att vi får starttillstånd av dem. Repetera. Håk 8. Ja, jag har fattat som att vi får starttillstånd utav Håk. Håk 5, 02, 1, 5 miles, flanking vänster. Håk 5, copy. Håk 1, Håk 2. Håk 5, merged. Copy. Det står ju i briefingen att vi startar när Håk beordrar start. Och 4 och 7, 07, 1, 10 miles, 36 000 fot, halt. Håk 1, splash 1, F4. Håk 4 och 7, det var den som gick mot er, disregard. 1 och 8, 0, 8, 5, 5 miles, 25 000 fot, Håk 5 anfaller. Väldigt positivt sådana här sitter i centrum. Magic ja. Från Spider Flight, fin kontakt sydöst, Kassab, bedömt spaningsfordon engagerade sig. Och 5 i luftstrid. Spider, Magic, uppfattat. Och 5, och 5, Fox 1. Och 5, splash 1. Uppfattat, Håk, Magic, luftlägesbild, en FI egentligt företag. Vänta. Ett fientligt företag. Om man kollar på Cyptic så ser det ut som man flyger med ställen ut och väst, vingarna mot fälta. Inget faktor. Det är Var det alla som fick startorder där? Jag hörde inte riktigt.
till 261. Hawk Magic 289, 85 miles. Sverige, ni startar först och sen på år och sen släpper vi Mirage. Enskilt flygplan. Yeah. Magic från Hawk 5, repetera. Badger, jag repeterar 287, 82 miles, 29 000 fot, hot, enskilt flygplan. Magic från Hawk 5. Hawk 5 observerar kondenstrimmer mitt i klockan 12, avstånd bedömt 20. Hawk 5 Magic, din klockan 12, Hawk 7 i höger sväng på 34. Trygg upp, Badger anmäld Hawk 5. Hawk 5 går höger.
gubbar och ett vana attityd. Abort här. Visst var det så att vi skulle ligga sedan och cirkla vid waypoint 1 var innan vi fick gå vidare? Ja, jag tror vi ska få tillstånd att gå vidare. 336. 36, allt miles, 17 000 fot. Banan fri, lämnar frekvens. Kort 5, kom. Magic Badger. Magic. Vi har 5 km till waypoint 1. Ska vi cirkla eller gå vidare? Från H1, cirkla waypoint 1 till sidare. Badgering. Ja, ni hörde, vi cirklar här då. Jag gör klicksväng, vänt. Magic, 3, 4, 6, 23 miles, 17 000 fot, flankerar höger, roten. Copy. Abor, vi stiger till 300 meter och cirklar vid waypoint.
Backup. Vulture, Magic, bekräfta att ni har Fox 2R och inga Fox 1R. Vulture, det stämmer bra. Bara Fox 2. Ja, Magic. Hawk, närmsta grupp 009, 19 miles, 3000 fot klättrar, hot. Definitivt en intercept av er, han är nästan uppe av ljud. Magic från Hawk, uppfattat. Var det waypoint 4 och 5 som har målen? Hawk 1 från dig, 015, 11 miles, 13 000 fot, hopp. Uppfattat. 3 och 4 har jag slagit in. 3 och 4 på oss. Han flackerar något vänster, verkar försöka intercepta Hawk 8. Nu 006, 7 miles, 14 000 fot, flankerar vänster. Sparrowet checkar in 251, nere på hållpunkt 1, klämpet säng 8500. Hawk 8, 045, 12 miles. Hawk 1. Just det, 3 och 4. Merged. Så se om vi kommer in, vilka 12 vi kommer in mot flygfältet. Hawk 1, dogfight. Jag tror waypoint 2 ligger så att vi kommer i banans riktning ungefär 50 grader. Hawk 8, 056, 8 miles, furball med Hawk 1 och fiendeflyg. Absolut. Hawk 4, 3, 2, 1, 8 miles tillsammans. I och med att vi ligger så mycket över havet så kommer vi ha, jag har ju 1 km drift just nu. 14 000 fot. Vi kommer förmodligen inte att komma roll på målet. Hawk 1, Splash 1, F4. Så vi kanske får fuska lite och kolla på FG-kartan. 006, 25 miles, 17 000 fot, flankerar höger. Hawk 8 för dig, 275, 40 miles, 32 000 fot, flankerar vänster. Den södra gruppen där verkar ha brutit av sin intercept. Lägesbild, två grupper, en rakt över Havadarja, 17 000 fot. Det är 004, 19 miles, 17 000 fot, flankerar höger för Hawk 1. Andra gruppen, västra gruppen, från Hawk 8, 267, 35 miles, 34 000 fot, flankerar vänster. Det är ett rakt söder track mount. Slöseri med pengar. Viper, för dig är det 318, 36 miles, 35 000 fot, flankerar vänster. Startverksamhet Havadarja, ytterligare ett flygplan lyfter därifrån nu. Hawk 1, Fox 1. Hawk 6 för dig, 312, 14 miles, Hawk 1 i vänster sväng, 335, 20 miles, 17 000 fot har du i gruppen anfallet. Hawk 5 för dig, 011, 21 miles, 16 000 fot och 3000 fot, hostile. Hawk 5, copy. Hawk 5 och 6, Hawk 1 nu cold. Ni har fri sikt i, ni har båda kvarvarande kontakten. Hawk 5, för dig är det
Genomgångna samsystem bekämpade. Påbörja anfall. Jag repeterar. Samtliga påbörja anfall. Badgert, påbörja anfall. Valtur, påbörja anfall. Då svänger vi direkt till höger här. Påbörja anfall. B2. Håg 8, 259, 24 miles, 33,000 fot, hot. Håg 4, precis framför din nos, 14,000 fot. Tror att det är en överlevare som limpar sig fram där i Mach 035. Jag kontakt. Magic från Hawk 1, vad är det som ligger framför mig? Snabbt svar. Hostile. Tack. Hawk 1, Hawk 1. Hawk 4 inför vänster. Magic Hawk 1, upprepa... Special. Hawk 8 till Magic, upprepa höjd på fjärdeflyg. Jag släcker det. 28 000 fot, 268, 11 miles, 28 000 fot, hot. Hawk 8, Magic, du har en merge om 30 sekunder. Hawk 4, 256, 14 miles, 23,000 fot, hot. Tror att Hawk 8 just blev nedskjuta. Du får repetera. Kontakt, jag hade det B2 vi går emot, va? Jajamän. Ja, det tar vi. Då tar vi en höger sväng och sen går vi mot en mål direkt efter då, eller? Ja, precis. Och Badger 3... SJ glaset hunden i nederläge som man plånbottar. Copy, fixat. Kan jag ligga i NAV-modell och ANF? NAV. Copy, klart. Hawk 1, går ni på skitläge då? Viper 005, 15 miles, 4000 fot, hot. Copy, går ner lite grann. Magic 336, 10 miles, 28,000 fot, hot, ingen faktor. Magic Hawk 5 och 5 uppnås bakifrån av X4 avstånd. 28 miles. Viper 356, 7 miles, 7,000 fot, hot. Hawk 6, 331, 18 miles, 8000 fot, hot, sköt just ner Viper. Badger, kurvstrid ner klockan 10, ingen faktor. Jag föreslår att vi flyger in över land lite grann så vi får en korrigering. Hawk 6, 331, 10 miles. 10,000 fot, hot. 2. Från Hawk 1, repetera. Hawk 1, 261, 7 miles, 26,000 fot, kurvstrid med Hawk 4. Tackar för landning på din höger och klockan 5. Ja, det är Hawk 1, uppfattat. Break, break. Startverksamhet Cashem. En rote lyfter just därifrån. Okej, okay, zon 2. Vulture,
355, 14 miles, 8000 fot, hot. Ja, jag väljer det på den högra distanserna. Hawk 4, Hawk 1, special. Kan jag få göra min... Magic Hawk 7, 28, från fientligt flyg, kan jag skjuta? Jag missar helt här. Luftvärns helt. Hawk 7, dit klockan 12 var vi Vulture som merger med två fientliga kontakter just nu. Gatea lead, det kommer bli jättemycket kul slut. Badger, Magic, startverksamhet helt från Cashew. Jag träffas, kommer du inte att komma hem. Rekommenderar hemflygning. Badger 1 satte bomberna mitt på banan. Vulture 3, 010, 11 miles, 9000 fot, hot överljud. Vulture 3. Jag vill nu samla sig och gå hem, eller? Jag går in och lägger plattan bara. Okej, jag hänger med, jag kommer att ta till, jag har två bomber kvar. Där att jag tar högra målet och du tar vänstra. Hawk 7, 038, 19 miles, 500 fot, fiendejakt anfaller Bourne. Vad sa vi upprepa? 037 som så? 033 vid det här laget. Hawk 1, 3, 5, 0, 5 miles. 5000 fot, cold. Disregard, 0607 miles, 14000 fot, hopp, hawket. Bögge 2, missa plattan. Hawk 7 för dig, det är 007, 8 miles, 14000 fot. Hawk 1, picture. Närmaste hot, 024, 3, 4 miles, 8000 fot, hot. Ring klockan 1. Magic, vänliga repetera. Klockan 1, merged. Han är i området. Sparrow 1, waypoint 2, ingress. Hawk 1, no joy. 3000 fot, väldigt långsam, antagligen skadeskjuten. Ingen faktor. Very good. 1-2, vad gör ni? Hawk 7, 022, 9 miles, 4000 fot, fienden försöker intercepta Vulture. Avstånd 60. Bor, 102, 7 miles, 5000 fot, fiendejakt försöker genskjuta er. Hawk 7 anfaller dem nu. Hawk. Bagger 3 här, vilken kurs var det hem? Samtliga, Lingard, Havasarja,
nord, cirka 50 miles, ny rot med fiendejakt på väg in på 8000. Magic hopp på klockan 12, kan jag skjuta? Hostile 777. Forsprig. Spåret, jag har varit ner skjuten. Sparrow, ingen fiendejakt på väg mot er vad det verkar. Bunker 3 från Bunker 2. Fargo 3, här kom. Föreslår att vi lämnar om det här och så går vi vidare. Den har på Kassabro. H7 och 1. Lägesbild 326, 26 miles, 3000 fot. Flankerar vänster. Har varit på väg bort från området ett tag, antagligen ingen faktor. Andra gruppen, nya gruppen, 356-57 miles, 8000 fot. Magic från Hawk 1, bränslebrist, behöver gå till Kassab. Uppfattat, klart slut. Vulture, stor brist på egen jakt i området, fiendens jakt in från nord. Har ni bomber kvar, har ni kanske tid för ett släpp till, sen är det dags att bege sig. Sparrow från er 310, 66 miles, 8000 fot, hot, fiende jaktrote. Från Kassab 283, 140 miles, 7000 fot, fiendejakt 3, grupp hot. Sparrow, Magic 310, 52 miles, 24000 fot, hot. Bara uppfattat. Det här var väl ingen bana 24 på Kassan, eller att det är 19? Är det bana 19 eller? Ja, om man landar från havet så är det 19, men... eller jag är helt okej. Sparrow, Magic, 310, 40 miles, 25000 fot, hot. Västra gruppen från Kassab, 282, 125 miles, 7000 fot, trackar mot Carrier Group. Medgick H7, kan man ge en riktning mot de som tänker mot Carrier-gruppen? H7, 271, 110 miles och 7000 fot. Du är flank vänster, blir det nog för dig. Ja, tackar.
verkar röra som stannar nu. Sparrow, andra grupp nord om den 349, 70 miles, 17 000 fot hot. Håg 7, 273, 90 miles, 7000 fot hot. Sparrow, närmsta grupp 8 mile, 10000 fot. Verkar inte ha upptäckt er. Vart vi får lämna banan. Värgått ser så banan. Håg 7, har du bränsle nog för att genskjuta den västra tregruppen på väg in mot carrygruppen? Magic H7, nej, jag har för dåligt bränsle för att inte sätta dem. Kassab är väldigt långt final. Rekommenderar commit på 277, 75 miles, 7000 fot, hot, hostile, i Mach.8 för tillfället. De verkar gå på carrygruppen. 277. Håg 8, nu 274, 70 miles, 7000 fot, hot. Medic, Håg 8, upprepar höjd på boogie. Höjd 7000 fot, hostile. 7000 fot. Fall 23, return to base, Kassav, växla till 2,6. Parkera där du är någonstans. Jag tvingar höga snack. Fattat, Vulture 006, 60 miles, 17 000 fot, hot. Borde inte vara någon faktor om ni bränner på lite mot Kassav. Sparrow, närmsta grupp 002, 48 miles, 17 000 fot. Den andra gruppen verkar ni ha lurat bort i berg. Tack för det, Sparrow. Håk 1 ligger på final. Bana 19 korsar Tarawa om några sekunder. Ja, Padre Bor, så ni att vi fick ett nytt mål eller? Håk 5. Tre grupper, varav två relevanta för dig. En på 030, 62 miles, 6000 fot, leder fortfarande Sparrow i bergen. Den andra gruppen, 359, 77 miles, 17000 fot, hot, och verkar vara på väg mot Sparrow. Rekommenderar att du går på 359, 75 miles i gruppen. Jag fyller med Sparrow. Magic från Håk 5. Håk 5 är fullt tankat, fullt med vapen. Söder om Waypoint 3. 35 000. Kör vi från Robot 15. Rekommenderar commit på 358, 64 miles, 17 000 fot, hot, Roklund. Robot 15. Kassar Tower. Håk 4. Ett holding point, vänta på att få framåt på rampen. Copy, Håk 5, commit. Kassav Tower, Håk 1, touchdown. Håk 8, 260, 30 miles, 7000 fot. Jag är nått i 263 framåt, så vi kan snacka lite Badger 2. Varning att du har vad som verkar vara fientliga flygfält på de där öarna under dig, men jag har inte sett några emissioner.
vara med i det hela. Håk 5 copy, Håk 5 committar 352 17000. Som något available på mitt flygplan, jag sätter mig för dig. Håk 5 kontakt, Håk 29, 16000, Mark 1,0. Ja, stämmer, det är kurs 9. Korrekt, 348, 35 miles, Hot Hostile. Kassab Traffic, Badger 1. Håk 8, 2, 4, 13 miles, 7000 fot, flankerar vänster, jag ser dig i vänstersvängen nu. Repetera. Jag uppfattar att jag hittar bara RB04. Sparrow 1, egress, vi går tillbaka mot Kassan. Uppfattat 032, 35 miles, 17000 fot. Vilken bana är aktiv på Kassan? Ingen faktor om ni bränner på där mot Kassab, H5 anfallet. Bara 19. H5, faktor. Han är clear. Kassab Traffic, Badger 1, vänster, Osborn 19. Håll 5, östra gruppen, svänger ut hot, 091, 31 miles, 24000 fot, klättra. Vampire, två stycken sjömål på väg in mot carry-gruppen. Ja, där kommer det. Magic från Vulture 2, kan ni ge mig en uppläge? Jag ligger över Wayne. Min väg. Så jag tog bort, jag tömde de andra pylonerna förutom Sidewinder. Vulture 2, vänta. Vulture 2, 052, 15 miles. 4000 fot, kurvstrid mellan, nej 20000 fot. Det är kurvstrid, Hawk 5 och fiendjakt. Ja, taget. Ytterligare fiendejakt på väg in från 095, 45 miles, 30000 fot. Jag repeterar. Och 5, splash 1. Bra, andra kontakten, din klockan 6, 5000 fot. Jag är på väg in och gör trafik, Vulture 3 på väg. Jag laddar om på väg. Vulture 5, Badger om du står på backen där med dem. Den kontakten verkar vrida hot mot Vulture 2 nu. Vulture 9000 fot, klockan 11. 3-4 miles. Jag förutsätter att det finns en våran. Vampire, andra våg med sjömålsrobotar. Har du någon hävning? Jag åker mig ut och scannar på målen. Repetera. Har du någon hävning? Vi ska åka med sen och scanna efter båtarna. Ja, vi ska gå mot DQ 29 i alla fall, jag ska kolla. Okej, okay. Det är ganska rakt norrut. Anländer till carry-gruppen med Magic on my nose. Vem var det? Vi har det också. Ja, det räcker med att gå på båtarna kanske, så vi kan gå på fyran. Budget 2, budget 3, eller ja, vi kommer styra 0 grader, 360, 360, och vi letar DX9, skannar med radarn där, se om vi hittar någon fartyg. Jag hänger på. Skulle Badger, Flash 1, De Gallo, skulle du med oss, Provis? Ja, vi ska styra 0 grader och leta efter några båtar där. Vi har några fartyg som vi fick nytt mål. Så att vi kommer att, jag kommer att använda min M3 som och fixa om den på båtarna typ. Refueling complete.
Kassab Traffic Sparrow. Vägen ska hos Kalman om det gör om grupp den. Ska vi känna vad valen är när vi skjuter på henne? Vi ska ha enkel och serie. Och sen så ska vi ha attack. Rearming complete. Attack på vapenböljan och serie och grupp brytarna. Och så kommer vi fälla i anfall eller nöd. Ni kan fälla in all om ni vill. Jag har min ANF med mig. Så det första switchen är upp och den andra switchen är ner. Korrekt? Ja, det är rätt. Och väljaren på attack. Vapenböljan är. Ja, jag är redo. Skulle trean med oss här, Jallo. Sluta med oss med skärmålsrobot. Kassab Traffic, vi har valt 23-4 lämna banan. Skulle du med oss med, mot båtarna eller skulle du få... Repetera. Kan Badge 2 och Badge 3 gå själva då mot båtarna nu, eller? Ja, det får de. Badge 2, tack där. Där går 3, följer man. 3, 2 här på frekvensfråga. Frekvens 262 här på Kassab. Vi håller här och ändrar 9-10 på LS. Vad sa du att vi gör? Magic from Lone Mountain 9-5 på LS. Låst av 2-4-1. Refuelar idag 9-10 på kurs 100, kurs 040. Ja, det är roten som du har där. Jag har dem på ditt 031-15 miles, 20 000 fot hot. Vi bytte ju startbord förra gången vi startade vårt 28. Avstånd, du kommer från nödfel fel annars. 14. Jo, okej. Samtliga från Hawk 1, kan vi köra en inrapportering har från samtliga fighters som är bra status? Taxa till barn 01. Magic from Hawk 5 på grön med cykelskjuten i 14. Ja, det är uppfattat. Det håller vi nog. Action.
Hawk 8, full EBK 056, 74 miles, 19 000 fot, rote F14. 056, 19 000 fot. Hawk 5 vänder. Hawk 5, du har en 0612 miles, 19 000 fot cold. Du har en annan norr om dig, 10 miles. Flankera vänster, har du kunnat ta ett flanker för? Ligger du sist i... Kan du meddela när du har bromsat? Hawk 4, 078, 18 miles, 18 000 fot, hot. Jag tror att jag ligger sist. Fox 3. Crossfire och flight lämna på honom. Badger flight från Hawk 1, status. Hawk 4, 4 miles. Kassab traffic, Vulture flight, tre flygplan taxar ut och ställer sig bakom vingen. Magic från Hawk 5, Hawk 4, nedskjuten. Uppfattat, Viper F56, 5 miles, 60 000 F14. Bortom den Hawk 5 på väg in kontra kurs, ni har F14 mellan er och han är på 27 000 fot och klättrar. På bord 2 gick du mot M4 nu. Var det Badger 2 du menar? Hawk 5, jag har en fientlig på min nos, har jag någon annan runt omkring mig? Vulture är merchad med den kontakten, men borde passera på din vänster sida nu. Uppfattat, då laddar jag upp så kommer den strax bakom dig. Ditt klockan 12, F14 hostile. Vulture flight, 3 grupp, håller kort på banalet. Fox 1. Splash 1. Kassab, Hawk 1, kan de flighterna som står här åtta, rapportera? Hawk 8, 278, 65 miles, 5000 fot, hot. Hawk 8, Hawk 8. Jag följer 3 klara. Hawk 5 och Viper, känd kontakt. 166, 25 miles, 7000 fot, dök upp från ingenstans. Badger flight, vad är eran uppdragsstatus? Badger 2 och Badger 3 går på båtar i ruta 329. Hawk 8, bränn på allt vad du har, jag tror det är ytterligare ett robotanfall på Terry-gruppen på väg in där. 274, 60 miles, 3000 fot. Jag har uppfattat full... Vulture flight från Hawk, vad är eran uppfattat? Magic Hawk 7, beredd att starta Terry-gruppen, fullskräpnad. Vilken riktning behöver jag? Hawk 7, gå 07050 miles över Kassab och leta okänt luftföretag på ungefär 7000 fot. 070 7000 fot. Valsfans här, vi bedömer att vi har träffat tre av båtarna. Valsfans 2, Viper, 225, 19 miles, 100 fot. Okänt luftföretag på väg västerut mot Keshem. Hawk 8 till Magic, upprepa avstånd till hostile. 46 miles, nu cold på väg nord-nord-väst. Jag fattar. Magic Hawk 5, Hawk 5 går till Kassab. Jag fattar.
Hawk 8, ditt mål där verkar passera in över någon form av skjutfält för norr av Vandalen. Jag har min radar på 60 mil, eller 20 meter. Sparrow flight från Hawk. Hawk 8, styr 215. Sök efter inkommande sjömålsrobotar på låg höjd. Det finns det i kanalet. Kanalet. Viper 058, 28 miles, 1000 fot. Flyger rakt västerut. Vi kan elskjuta honom på 048. Vulture 2, Magic. Ja, kom igen. Intention frågas. Håller på och fäller laserstyrd här över Waypoint 1. Har du uppfattat, närmsta hot 082, 37 miles, 1000 fot, Viper verkar vara på väg åt det hållet. Vulture 1, flyggrupp, checka in 251. Vi har totalt 6 stycken Fox 2 med oss. Jag tänkte gå och bomba lite fartyg. Hawk 8 till Magic, ingen visibilitet på radar på oss där. Uppfattat, Hawk 8. Vänta. Vulture. Vi har ett eko rakt för radar. Vulture lyssnar. Kan vara en båt, vi får kika på den. Jag ser den också på cirka 60 km. Vulture, närmsta hot 027, 65 miles. Trackar västerut i Mach 0.29. Klart om det kan vara helikopter eller någonting, antagligen ingen större fara. Vänta. Möjligt samverkande på andra bas. Sen då steg 1 nöd eller? Ja, det stämmer. Jag har avstånd 40. Ja, Valtry, det enda jag ser på radarn är de som är 0.6, 60 miles, låg höjd, låg hastighet. Jag tror inte den faktiskt. Så vi har bra fällfart nu. Ja, det är uppfattat. Tacka för det. Ja, ligger strax under 920 timmar. Och KT, standby. Det är bara att vi ska ner. Ska vi ner lägen när vi... 320, 30 miles. Ja, vi måste förbi den här och vandra. Ja, det är så. Ja, så kan vi inte den. 320, omgående. Magic Hawk 7, över kanske. Har du någon riktning? Hawk 7, sväng 1-2-0 ut över havet där och sök efter okända flygföretag. Då förbereder vi fällning mot i eventuella i nabb om du vill. Var beredd och osäkra. Hawk 8, 3-2-0, 24 mil. Och ner från nivå 2000 fot, följer kusten österut. 2000 fot, 3-2-0, omkommer. Så bryter vi vänster. Copy. Samtliga lägesbild. En grupp över Vandalen attackeras av Hawk 8. En grupp väst öster av Vandalen Bass. Låg och långsam, jag tror det är en helikopter. Jag gör det.
Jag är osäker på om det var ett fartygsmål. Så det kunde vara. Bedömt att den är 8 miles nord om Badalängd. Vi vänder och går tillbaka till basen. Jag vet, jag hänger på dig. Upprepa 8 miles från vad? In över kusten. Så är du, tänk där kustlinjen är, då är du 8 miles från det luftvärden antagligen. Kan du ge kurs på Hallsberg igen, min rad över. Gå lägre. Just nu 337 okay. 10 miles hjärtelåt. Fick du någon stort annars? Är det fattat? Magic, Hawk 1 checkar in 4 stycken Fox 1, 6 stycken Fox 2. Vad det betyder? Såg du vanligt förstörd eller någonting? Vad stod det? Hade chans. Det stod ingen just nu är det lugnt, men om de plötsligt startar så alla där arga igen, så är det den bästa. Säkert ledmål. Håk 1, håll på öster, cash milen, lägger mig på 20. Det var ju inte många andra prickar den här rutan än den ju för dem. Eller vad säger du? Jag såg inget annat än det just där i alla fall. Nej, inte den riktningen där. Så. Kan inte köra och kolla? Det låg ju några handelsfartyg till höger om oss, men... Ett till vänster och sen när du bröt en så var det snart på oss. Men frågan är var det bara vilket mål det kanske man skulle notera på. Ja, ska du ta det på 251? Ja, det är ju sent nu. Det är bara att gå tillbaka nu för det är return to base ändå så att... Det är ju det. 20 miles. Vi har skött oss ganska bra då. Misstänkt för lite. Vad är det? Vi har skött oss ganska bra då tycker jag. Ja, jag har en på plats på den här. H7. Nej, visst. Alltså, jag såg ju lite grann nu hur det fungerar. Man ser på att det ska, den här ringen ska börja blicka typ. Säg igen H7. Eller hur sätter du dina? Var det från Nåfra? Från dig 3-3, jag tror de har sent, B4 långt, 16 miles, 2000 fot, har du båt 1 på väg norrut, föreslår att du joinar med honom. Okej, styr 3-4-0, 17000 fot, ansluter till båt. Bagger 3, har du kontakt med Bagger 52? Ja, visst. Vulture, Magic, varning 055, 13 miles, 2000 fot. Vad tog Badger 1? Helikoptern går nu till Mach 4. Vulture 2, 055. Okej, då får jag slå mot banan. 17, 2000 fot, hot. Vulture 2, eller? Hawk 1, 358, 34 miles, 1000 fot, någonting lågt och långsamt gående, som jag vill veta vad det är, kan du åka och kolla det? Det går lågt så fort. Hawk 1, 358 grader lågt. Hawk 1 blir belyst av en F4. Uppfattat, kan vara så att han är på väg in för landning på Bandara Bass, svårt att avgöra från den här linjen. Troligtvis var det så att F4 troligen på väg in för landning. Det är uppfattat. I övrigt är läget rent.
Magic från Hawk 1, har vi blåa flygplan över Manta Rabat? Korrekt, Vulture 2 på väg sydväst passerar ut över havet inom ett par sekunder. Hawk 1 har Vulture 2 visuellt. Höger svänger final för bana 19. Samtliga Magic, klockan är 22.58. Lägesbilden verkar klar. Rekommenderar återvänd. Väger 3 grej på RTB. Vi är 2 landet klar för banan 19, som nummer 1. Magic H7 är till. Berger går in om 3 på kassan. Bara med. Då har Badger 2 lämnat på. Berger 3 har lämnat banan.
mellanlandan i andra. Dicker. Kom aldrig in. Nu tror jag alla som är kvar här uppe i jordsalen. Yes. Tänkte ta en snabb debrief i vanlig ordning och sen kör vi en tech-view från spel. Vi börjar med Spider. Hur har det gått fel? Det har gått... ja, Spider 1 har haft mycket tekniskt strul, men vi har lyckats lösa det. Patrullerade söderut och upptäckte lite enskilda mål. Och nedkämpade dessa spaningsenheter. Och sen så har det kommit ytterligare kontakter egentligen efter det som vi fortfarande är i strid med här nu. Tappade en helikopter där på, men väldigt låga FPS ett tag där när vi skulle landa. Så att har ni haft några problem? Ytterligare en helikopter. Har ni haft några problem med missionet? Nej, inte uppdragstekniskt. Tycker jag inte. Jag tycker det flyter på bra. Det har varit en bra lagom. Jag har bara varit två helikopter, men det har funkat bra. Bra. Och? Jag skulle säga att det har gått ganska bra för oss. Det var väldigt hektiskt precis när vi skulle skjuta våra harms. Det kom väldigt mycket jakt på en gång, så det blev lite mycket att göra. Det var svårt att hålla ihop gruppen då under en liten period. Men på det stora hela så tycker jag att det har fungerat bra för oss. Jag tycker vi har hållit ihop det bra inom gruppen, vilka som gör vad och vilka som är aktiva. Och jag tror att vi har försökt att vara någorlunda tydliga på radion också. Det är en oerhörd hjälp att ha Magic på plats. Det gör hur mycket som helst. Mm, verkligen. Har ni några andra något att tillägga? Är det något uppdragstekniskt? Tackan på båtarna verkar inte fungera. Okej. Okay. Ja, det var lite blandat. Det funkar för vissa men inte för alla. Okej, okay, ja, då är det nog svårt att göra på. Jag ska kolla vad jag kan göra dock. Bra. Vulture. Nej, men jag tycker att det har gått bra. Det var lite hektiskt där precis när vi kom fram. Det kom alltså F4 och grejer precis när vi skulle släppa bomber. Så vi fick fightas lite. Men vi lyckades sänka några skepp, tror vi. Vi har fått några träffar i alla fall. Vi fick gå hem och ladda på Kasab. Men kom upp igen. Tappade två flygplan. Ett i första anfallet och ett i andra. Men annars så har det gått bra. Inget uppdragstekniskt så heller som jag tänkte på. En grej jag tänkte på, det var att alla våra starpoints hängde i luften. Ja, de var det. Inte på marknivå. Okej, bra. Det är sant. Så i vanliga fall kan man ju rikta podden mot en waypoint och sen mål därifrån, men det gick inte nu. Okej. Badger och Boar. Patrick först. Yes. Ursäkta. Kör du? Ja, vi träffar väl, jag tror vi missar plattan på första målet. Och banan, har du en uppfattning om den här? Den tog vi. Mm. Och sen återvände vi och gick mot nytt mål, fartyg stora. Så vi körde en ända på det också. Mm. Och det såg vi. Det var ju maffigt när ni sänkte det. Alla fyra robotar gick mot fartyg. Men bara... ja, vi gick mot ett ganska kraftigt eko där. Men vi var aldrig framme, så vi identifierade aldrig någonting. Utan vi följde mot ekot. Ja, det var rätt. När vi följde era missil och det slog mot rätt. Okay. Däremot uppdragstekniskt verkar ett av... Antingen så har Vulture sänkt ett av de där skeppen redan. Eller så... åkte in och sänkte själv i kajen. Det måste jag kolla på. Yes. Och Barrow då? Ja, det gick bra. Vi slog ut alla våra mål. Tror jag.
Jo, men det gjorde du väl. Mm. Fyra mål. Vi kom runt. Vi hade bra support av Magic som varnade oss för ankommande flyg som inte gjorde någonting i alla fall. Försökte bara hålla oss kallt för vi hade inte så mycket att fightas med. Men vi landade, vi höll ihop alla fyra och kom tillbaka. Allihopa. Så det var bra. Kanon. Är någon som vill tillägga någonting? Jag vill ju igen säga att Erik Bishop, fantastiskt jobb. Det lyfter otroligt. Jättekul att vi har en riktig AWAC som vill vara med då. Tack så mycket. Ja, det var riktigt bra. Det var riktigt bra. Säga att det de två roligaste grejerna som hände, det var ju dels när det helt plötsligt dök upp massor med radarblippar på Havadarja. När ni var typ 7 miles bort eller något sådär, då var det lite panik ett tag. Men jag tror det roligaste kålet att få göra, det var att säga till, även om det var till Boar eller Badger, att så här, ja men det är kurvstrid ovanför er, men bry er inte om det här, kör ni. Men sen vart Boar, jag vart plockad utav en FMA. Och jag vet inte Gallo, om du märkte att vi hade FMA:n där när jag vart plockad. Jag blev lite förvirrad först. Ja, för jag såg att du sen började kurva. Ja. Och så sköt han en robot mot dig också. Men sen drog du bara vidare mot målet. Och jag tror han vek av sen. Ja, jag hittade inte han. Alltså jag vek ju. Och sen så försökte jag kolla efter honom. Men jag hittade inte, så jag gick tillbaka till målet. Ja, för den, var, det den kom rakt, lite... var det från rakt klockan 6 över havet öster om? Ja, för vi hade precis passerat brytpunkt 2 för oss och skulle gå in mot målet. Och jag satt och ropade på Gallo och sa, du, jag tar det höger och du tar vänster. Och precis då small det. Ja. Jag tror det var då som det var, för jag vet att jag tittade ner och såg den, och så tror jag pratade med någon, en eller två Hawks, men det var då vi hade, det var fullt kaos över kanske, och jag tror vi hade två andra intercepts på gång samtidigt, så han, jag tror att han bara gled ner från en av de andra fighterna och bara, åh, kolla viggar, och gick på er liksom. Ja, så var det säkert då, för vi satt i godan tro där och ja, godan ro säger man kanske. Det är fantastiskt kul att så många är med. Jag tror vi var 24 idag och vi är 20 kvar fortfarande. Så att jättetack. Hörrni, Brett, du är ju super på tech. Så vi kan ju börja där och så tar vi in, kan du ta flight för flight lite snabbt bara. Sen kan vi ta specifika händelser. Sure thing. Vilken flight vi får börja med Hawk då, eller? Ja. Nej, Hawk. Gutsch, gutsch. Skurt, skurt. Var det Hawk-flighten? Var började Hawk? Där borta. Carrier. Du som har flygit baguette. Carrier. Carrier. Le bot. Lichelle good. Och kan Hawk 1 starta på den andra carrier? Ja, vi får kolla på Hawk 1 då. Ni startar på carrier. Kan vi inte få se det planen som rullar över kanten också? Det är lite... det någon som rullar över kanten? När då? Nej, det blir någon joystick-mappningsfel. Jag stod en kille bredvid mig, sen plötsligt bara rullar han över kanten. Har inte vi en snygg screenshot på någon Hawkflight och så Berger 2? En dåligt samlad där. Ja, det var någon som flög med ställen ut och vingarna vikta. Jag vet inte. Ja, det var jag som inte hade fällt ut vingarna, för jag trodde den var så i hot. Jag kollade inte. Så, vi såg det också. Vi kollade runt lite på F2. Här någon som flyger ut. Vi satt på banan i 5 minuter, så vi hade lite att titta på under tiden. Underhållning. Försöker ni flyga samlat här eller bara så länge hade efter start? Eller vadå? Ja, här tänkte jag i en sväng. Ja, jag tittar inte, jag håller på att ska landa. Så nej, men här skulle vi cirkulera runt en waypoint, så det var inte meningen att försöka samla upp på någon, tror jag. Det var bara individuella cirkulationer här. Ja, vi hade harm building och cirkulering samtidigt. Okej. Okay. Urgans till och med, eller? Nej, det var en F-box 2. Jag sköt ner en F4 med Gans. Jag fick inte iväg någon Fox 1 och jag hade slut på Fox 2. Där tar ni SA6 och det.
Vi kände som att vi stod och väntade hur länge som helst på marken, men ni hade att göra. Vi hade jättemycket att göra, så vi vågade inte riktigt ropa att ni fick starta, och det kändes som att ni fick vänta jättelänge vid waypoint 1 också, men vi... Det var lite för mycket sams igång. Vi var ganska osäkra på om de var borta eller inte. Det är jävla stimma av flygplan alltså. Ja, det fanns att göra. Nu ser det. Ja. Alltså. Coolt. Skötte ni bra? Nu är de andra iväg. En intressant grej som jag upptäckte var att i Lotatis så kan jag se, jag kunde se era harms. De dök upp som tracks liksom. Så då, jag visste när ni sköt, det var lite roligt. Nice. Vi kollar väl på Badger då, de startar först. Ja, kolla Badger och kolla sen vad vi träffade sen då när vi sköt ner den här sjömålet. Träffade en frigatt, en sån här tysk frigatt. Ja, ja. Ni fick ju ligga ett par varv här. Ja, det fick vi. Vi hann med ett varv innan, men vi startade ju sist också. Men det var jävligt snyggt synkat. Kolla uppifrån nu, för här kommer alla dra iväg samtidigt. Här fick vi ju meddelarna om att vi kunde gå in. Och då sticker den. Sen blev väl Badger 1 nedsköten, va? Eller vad hände här? Någonstans. Jag tror han blev plockad här. Vi kommer in lite. Jo. Här, så jävlar. Vad som satan är. Jag fick gå om. Jag var liksom körd. Och det är SO-23, ja. Okej, Kilko va? Nej, vanliga singelkanoner. Jaha, okej. Står på. Ja, han fick iväg sina bomber i alla fall. Med bra verkan så det så. Jag går om där och försöker få platta, men jag vet inte, jag tror... Jag tror jag släpper det också, där. Ja, exakt. Där kom mina. Ja, fast tar de honom med rör LV i Mach 0,8? Ja, det är bra gjort. Ja, det är fan rätt bra skjutet ändå. Du fick iväg dina bomber i alla fall. Ja. Så det är en träff. Håll en sekund där. Kolla Pakistan när han svänger runt där. Bara. Jag tror att jag missade dem där. Iväg någonting där eller? Ja. Vi ser. Ja, där. Ja, det ser jag inte. De går långt va? Så det var bara att vända hem. Snabbspola sen när vi har gått hem och landat igen då, så skjuter vi våra... Eller om det är något att kolla på liksom. Ja, just det. Jag vet inte om jag har med det. Jo, men det kanske jag har. Om det var... Det är typ alla skulle landa samtidigt. Mycket trafik där ett tag. Ja, det är väldigt. Och inte den som blev så. Nu sticker vi va. Ja, exakt. Där. Det här, undrar vad det här var för något. Nu skjuter vi som fan. Jag har med det, eller om jag har en gå där. Går det var russigt kort från luften kan jag säga. Vi kom bakom er på 10 000 fot. Där hade på. Oj, oj, oj. Det var en som fick allt. Och det blev så när vi fäller. Men det var bara en båt va? Ja, där inne ligger. Ja, de ligger in och gömda, men det är ju svåra. Och... Ja, de kan inte. Nej, det var ändå bra. Ja, men det var bra flight. Sen åkte vi hem och landade. Som kaos på att titta här nerifrån. Ja, nästa var ju den andra Viggen flighten. Boar. Går vi tillbaka långt. Boar. Stäng av den där också. Boar. Yes. Bor 1. Oj. Cirkla. Attack. Nedskjuten. Uff. Ja, vilket håll han sköt gans på. Fick den där bombrundan där. Han var sent.
vad han släpper på. Det står ju en massa statics där. Det var svårt att se. Och sen tillbaka till basen. Och sen iväg igen. Uff. Det var tufft. Verkligen gå in själv på det. Hård. Hårda men. Ja. Nästa F16 hade vi som startar sen. Så mycket jag hoppar. Mm. Tack själv. Tack. Tack. Jag råkade stänga av mitt flygplan när jag skulle muta Discord. Det var därför jag respawnade. Ja. Och Jeffsy var 4, det var därför du svängde runt. Precis. Raga runda. Ja, för vi såg titta på mig. Ja, ska han åt andra hållet? Han, okej. Okay. Lite kort åt det hållet. Ja. Jag behöver lite mer banan så här. Nu, tack. Vad bombar ni med? Här är det gebuer, men de var inte alla. Alla gärna hur de tar vägen sen, för vi tyckte det var lite problems. Det var läskigt. Det var jätteläskigt. Drop the bomb. Hur gick det fel att släppa gebuer då? Det var ju bara Bulletproof som släppte GBU:er på ett effektivt sätt. Och det gick bra. Sen som sagt, när vi landade så bytte vi till vanliga 82-er. Det var lite märkligt, för jag tyckte jag slogade podden och i hudden så såg det ut att vara helt rätt. Men i podden så var det inte alls rätt. Det vill säga inget fartyg i sikt, utan det var mark. Det var någonting som missmatchade känns. Den där tåga för Erik var riktigt snygg. Det var någon som tog den precis innan. Mm. Jeffsy. Fan vad det smäller runt er. Ja, här var det trippel A kan man säga. Här tappar vi ticker. Den såg jag backa lite igen. Ja. Men du hade ju skadat kärra ordentligt där då. Ja, jag var träffad. Men här, backa mera. Tills man ser ticker dö och så här. Och så kör du vanlig fart. Det är precis efter kurvan här som jag gjorde. Så tittar jag ut vänster och kan liksom precis se Tickers flygplan som kommer där. Och sen så en sekund senare så var det bara en eldboll. Där. Jag kan ha sig själv. Ja, titta. Jag kanske sprängde mig själv. Det gjorde du nog. Ja. Jag tyckte jag flög en bit efter, men ja. Stopp. Ja, där bombar jag några svängar till och sen landa. Sen händer det inte så mycket mer. Jag måste tyvärr lämna. Tack för ikväll.